Så, då ska vi lösa den här ekvationen. Jag löser med pq-formeln. Så x är lika med halva koefficienten före x som är då 4 plus minus kvadratroten ur 4 i kvadrat som är 16 sedan då minus 7. Så får jag här att x är lika med 4 plus eller minus kvadratroten ur 16 minus 7 som är 9. Kvadratrot nu 9 det är 3. Så här så får du att x är lika med 4 plus minus 3. Så den första lösningen här det blir då 4 minus 3 som är 1. Och den andra lösningen blir då 4 plus 3 som blir 7. Så här har jag mina lösningar.